Hej, det är Rickard här och välkomna till ännu ett avsnitt av Boot Vanilla, avsnitt 69. Jag vill säga, nästan 70 avsnitt snart. Ja, det är 69, nästan 70 avsnitt. Vi börjar komma långt här. Det är 9 avsnitt sedan vi började på Boot. Jag är rätt säker på, jag tror att det är 9. Jag tror att det var länge sedan. Nej, vad snackar jag om? Det är 19 avsnitt sedan vi började på Boot säsong 2, eller säsong 3. Tiden går fort. Men idag har vi kvar här på Das Server Selection Screen och vi har blivit prankade. Andro säger att Christmas Revenge is here. Jag spelar in det här på juldagen, så att det är fortfarande lite appropriate, kanske inte när ni tittar på det, men han säger att han aldrig gjort ett sånt här prank. Jag är lite rädd, men vi kör. Okej. Och just det, allting ser ut som såna här fina husgrejer också. Alla kistor och sånt ser väldigt fina ut. Så det här är en lada jag har tänkt bygga på idag. Men alltså jag tror inte vi ska gå in åt det här. Jag tror inte jag har riktigt menat att vi skulle logga in här. Så jag går runt huset bara för att anta att kan inte det bästa sättet att komma in genom min hemliga entrance. Så vi får se, men det är ganska appropriate med julklapparna, eller julgrejerna. Vi är på julen, så kommer alla, så hamnar alla jul, blir alla kistor till presenter och julklappar och sånt. Vilket är trevligt. Så vi ser lite presenter lite överallt. Vi ska se mitt storage room. Okej. Okay. God jul till Rölöd från animeringen. Undrar om folk har öppnat sina julklappar. Okej. Rör dig. Ja, en zombie kan döda dig. Ursäkta mig. Jag vill bara se, innan jag öppnar den här så ska vi se vad som finns här inne. Wow! Such epic! Alltså jag tror jag vet vad det här är. Det där paketet. Så jag ska ner och hämta en grej. Off. Nu ska vi se här, för jag tittar också på Mumbo Jumbo. Hejo. Hegeo. Hegeo du. God jul till Rölöd från Armetet. Jag tror inte, nej. Okej, men Andro, du är inte ensam om att titta på Mumbo. Så vi gör en liten... Jag vill inte liksom... Jag kanske förstör någonting om jag gör det precis bredvid. Så, men... Okej, okay, det här är gammalt. Kan jag säkra om det där är inte andra gjort. Sådär. Sen så hoppar vi ovanpå. Och köper ner en water bucket. Sådär. Jag skulle egentligen vilja... Om vi tar waterbucketen och så gör vi typ så här. Ska vi liksom, för att den kan flowa här också. Kan jag göra något sånt kanske? Så, there we go. Så tar vi bort den där. Så, för jag tror att det är någonting explosivt i den här grejen. Och så öppnar vi den. Vänta lite. Va? Ouch, du måste ha gjort ont, Rickard. Så tur är. Åh, jag kommer att gissa. Vänta. Okej, jag måste läsa. Okej. Ouch, du måste ha gjort ont, Rickard. Så tur är, har jag present som kan göra dig gladare. För att bara resa sitt god så kommer jag att allt att ordna sig. Lägg din armor och items i endetesten. Kanske är olika. Tryck på knappen, no worries. Stå här, det blir roligast så snälla. Mappen är designad för att kunna användas en gång. Du är med. Nej, jag kommer inte ha rum. Okej, dirt behöver jag inte riktigt. Vad
Fast ändå, jag vill ha allt det där. Okej, jag dörtar mig ut härifrån. Jag trodde det, för jag var med Mambo och Jumbo och gjorde någon där explosiv present. Eller någonting. Så jag var tänkte att det kanske är det, men... Nu är jag lite förvirrad där. Nu kanske jag fuskar lite, Andrew. Jag är ledsen om du tycker att jag fuskar, men... Jag var mitt i ett building spree, så att jag liksom var lite upptagen. Så, dörr tänker jag på mig, men jag vill ha lägga av mig utstånden. Okej. Nu så här. Nu ska vi se här. Okej. Okej. Och så ska vi ha lite dirt här. Och så gräver vi. Har du sett mitt hus och Adams? Nej. Okej. Okay. Okej. Okay. Allting. Okej. Okay. Tryck på knappen. No worries. Vägen till säkerheten. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, du överlevde. Ja, god jul. Ja! Och gör den här knappen då. Applåder! Applåder, Andrew. Riktigt bra jobbat. Riktigt bra jobbat, Andrew. Jag är... I'm proud of you. Nej, men... Det var kul. Det var riktigt kul, faktiskt. Det var... Det var ett väldigt annorlunda prank. Kul prank. Det var verkligen inte vad jag förväntade mig. Jag förväntade mig en explosion. Nu ska vi äta ditt goda äpple som jag fick. Mums. Wow. Tack så jättemycket för det där fina pranket. Jag sparar den här faktiskt. Det får vara min lilla nya hemliga gömma. Nu måste jag ta upp vattnet innan jag faller ner. Wow! Vad bra att jag hade vattnet här. Det hade gått illa annars. Oj. Och så. Och så ska vi göra så här. Tjuff. Som om inget hade hänt. Förutom att det ser ut som ett litet konstigt mönster. Och är det någon piston här eller någonting? Jag vill ha... Ja! Let's go! I'll take this. Jag plundrar det här. Cause yeah. Let's go! Det var trevligt. Det var väldigt trevligt litet prank. Jag tar och fixar det sen. Det blir bra. Men tack så jättemycket för det här fina pranket, Andrew. Nu har jag sagt typ 15 gånger nu, men jag blev riktigt glad. Det är kul. Jag tycker verkligen om prank wars faktiskt. Det är riktigt kul med folk. Så att, men nu ska vi till dagens sak. Wow, dagens sak. Nej. Vi ska idag bygga på en lada. Som ni gärna såg lite där i början. En fin lada. Så jag måste bara ta tillbaka allt mitt trä som jag la tillbaks. Och så lite kom sen. Okej, så mot genom den hemliga tunneln. Okej. Så, här har vi vår lada som jag sa att vi skulle jobba på. Men inte alls jobbade på typ 5-6 avsnitt. Så det här är då bakom huset om ni kommer in med den hemliga tunneln här. Som går bakom painting, som precis så. Så kommer man ner här. Och här har jag då mina kor.
i en väldigt liten hage, om man ens kan kalla det. Och så här har vi då, så hade jag byggt någon form av lada eller någonting som är lite cool, typ här. Och här har jag en typ utsiktsplats, fin utsikt. Och så, och men jag är lite osäker på designen. Jag hade tänkt någonting sånt här med som en cobblestone grund fast med spruce. Många av dem brukar använda cobblestone och oak, men jag känner att jag vill bygga lite av spruce. Den här, jag måste jobba lite på mina typ sånt kanske. Ser bra ut. Jag vet inte, ni får tycka vad ni vill. Säg gärna i kommentarerna vad ni tycker. Dock kanske jag inte kommer kunna läsa dem lite direkt, för jag, när ni ser det här så är jag på väg, eller jag är sista dagen på Kanarieöarna. Så jag kommer resa bort den 27:e, åker jag bort, och så kommer jag hem den 3:e, och där ser ni den andra, eller kommer upp den andra i alla fall. Så att jag är på Kanarieöarna. Jag kommer också att försöka vlogga lite där då och då, filma lite häftiga coola grejer, för jag har precis fått en GoPro, så att en fin Hero 4 Black Edition, så att jag kan filma lite där coola undervattensgrejer med det. Så att se fram emot det. Jag har också satt upp en extra kanal med ett extra paffe, så att om ni går till min, det finns i beskrivningen, och så också om ni går till min kanal så kan ni finna, så finns det i där till höger. Om ni använder en dator och på en telefon så får ni klicka på typ om och kanaler eller någonting. Och där kommer jag lägga upp kanske lite olika coola GoPro-footage, lite saker som inte riktigt passar in på den här kanalen. Jag vet inte, lite random saker. Det kommer inte vara en jätteaktiv kanal, men... jätteaktiv kanal, men... ja, det kommer komma upp lite då och då. Men, så säg gärna vad ni tycker om den här fina ladan. Jag är osäker på designen. Jag kommer nog försöka vilja lägga till lite mera... någon form av liten typ detalj. Något sånt kanske. Jag är inte helt hundra. Men jag tycker inte riktigt om det där. Jag vill ha liksom öppet. Sådär då, kanske. Det ser rätt okej ut faktiskt. Jag klagar inte. Jag klagar inte. Lite slabs, har ni det? Kom hit. Så. Något sånt. Nej tack. Det här ser ganska bra ut faktiskt. Om man gör så här då. Nu vet jag inte vad, hur jag tänker. Nej, strunta i det. Det såg inte bra ut. Men... så jag hade inte haft sprucegolv med då highlights i oak. Så att om vi säger att vi har en liten ställe här med... där det ska vara lite fina djur eller någonting. Så längs väggen här. Så har vi då... säger bara 3x3 just nu. Vi har... nej, vänta. Jag vill ha 3x3. Har vi lite mer oak här? Tack. Men 3x3 så har man då spruce all around, ett omringat av spruce. Någonting sånt. Jag vet inte om man kanske borde ha det. Borde man ha det längre in mot väggen? Jag känner att jag vill ha liksom, borde man ha det så, eller borde man ha det så här? För jag känner att det där är för det helt okej. Har vi några fens? Så. Och så lite oak fence. Eller borde jag ha spruce fence? Vänta, jag testar med förra designen igen. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Jag tror jag gillar nog mest det där känns inte jättebra. Kan man ha typ något sånt? Det känns inte heller riktigt bra. Jag tror jag gillar det här mer. Något sånt. Så. Och så har vi då fence-grejt här då. Men jag kanske ska testa med spruce fence. Vi gör det. Har vi några sticks här? Nej. Jag ber om ursäkt om det hör saker i bakgrunden. Det är... min pappa och min brorsa som spelar FIFA. Det är ingenting jag kan göra åt det. Vi har precis fått ett PS4, så att jag kommer också lägga upp PS4-grejer. Ja, men nu gör jag fence gate fan.
Jag ska skaffa ett capture card också, så att jag kommer att spela in saker till PC där, så att se fram emot det också. Jag har tänkt göra let's play på The Crew. Men nu gjorde jag samma fel igen. Kom igen. Hur dålig får jag vara? Så att det kan också se fram emot. Okej, Spruce Fence. Se om det ser bättre ut. Antar att det ser bättre ut, för då liksom blir det ännu mer highlight för... Hej då. Se. Jo, jag gillar det med. Så har man en fence-gate sådär. Nej. Fence-gate så. Det tycker jag om. Det ser rätt bra ut. Så har man typ ett mellanrum här. Jag kan sätta den här då. Så har man ett mellanrum och så har man lite fler får. Och så någonting sådana på andra sidan. Och så här nere hade jag tänkt ha lite typ växter och sånt. Kanske här inne i typ ett litet rum inne i berget. Och så då får man utkiksplats här. Så att kanske lite utan tak eller något, jag vet inte. Som en uteplats liksom. Så jag kommer jobba lite här off camera. Och så tror jag faktiskt att ni kommer få se det i nästa avsnitt. För att jag håller på att spela in det som 20 minuter. Jag bara introducerar lite idén till er här. Jag har inte velat spela så jag fick den här pranken, för jag har velat spela in. Och jag har liksom inte hunnit jobba på det här riktigt. Det här projektet. Mycket trähuggande och sånt. Men skriv gärna vad ni tycker i kommentarerna om ni har några idéer. Jag kommer bara vara designer på väggar och sånt. För jag är jättedålig på att sätta design på väggar och sånt. Det där tycker jag är helt okej. Men jag har inte till det, vänta. Det känns mer som ett slott då. Va? Om man sänker det lite. Det känns lite så här. Nej, det gillar jag inte alls. Vi återgår till trappuppställningen. Eller kan det här vara någonting också? Nej, usch. Nej, tack. Vi stuntar i det. Men så, tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Glöm inte att lämna era kommentarer i kommentarerna nedanför. Eller lämna feedback i kommentarerna nedanför. Och så ses vi. Hej då!